Hej! Ann-Britt Schmitzer heter jag och är krukmakarmästare numera från Kristinehamn. Har lite filmer på YouTube och delar med mig mycket av mina kunskaper. Vi har pratat lite på andra sociala medier om sjukar. Så då tänkte jag göra en liten filmsnutt så för er som undrar vad det är för någonting och vad man använder dem till. Sjukar har jag använt så länge som jag håller på som krukmakare. Och det är ju för att man ska kunna beskicka föremål som inte kan stå direkt på sin hals. Och då, därför har man ju också ganska många olika modeller på sjukar. Och en sjuk kan du tillverka själv. Det är inga svårigheter alls. De ska vara riktigt tjocka också. Och de ska vara obrända. Att använda en sjuk är ju inte så svårt. Det är svårt att använda någonting annat att beskicka med eftersom man kan inte få fast det på drejskivan lika lätt som en drejad sjuk. Jag har ju ett antal modeller som jag jobbar med i och med att jag har så mycket olika saker som jag gör som inte kan stå på sin hals. Och bland annat nu så har jag gjort lite oljelampor som behöver lite stöd när man beskickar dem. Så mina har några stycken jag ska visa upp för er här. De ser ut så här då. Jag ska vinkla ner kameran så får ni se. Här har ni lite olika modeller beroende på vilken storlek du har på föremålet då. Och som ni ser, de är rejält tjocka och rakt igenom och bara torkade. Här har jag en större modell som jag har gjort till mina höga ljusstakar. Och den använde jag faktiskt och satte min värmepistol i när jag inte använde den. Så det är en värmepistolshållare och en kök. Och hur använder man de här då? Jo, man drejar fast dem på drejskivan med lite vatten. Och en del tappar fast dem, men jag drejar fast mina. Så jag tänkte jag skulle visa hur jag gör när jag beskickar en oljelampa nu då. Jag tar rent vatten inuti. Och så gnuggar jag lite för att få loss lite lera ifrån själva sjuken. Och sen bara låter jag skivan snurra på. Tills jag känner att den suger fast. Och det är det som är grejen, att den ska suga fast. Och därför får man hålla på en liten stund med den så här när den är alldeles torr. Som vi ser så. Försöker jag få den att centrera sig. Och där sitter den stenhårt. Den lossnar liksom inte hur mycket jag än rycker i den. Så att det här är det bästa sättet att använda sjuk på. Den ska vara tjockt drejad. Den ska vara torr. Och du kan även använda den när den är precis nydrejad. Men jag tycker det är bekvämt när den är torr. Och sen centrera fast den så den sitter ordentligt. Efter att få fast den helt ordentligt så fuktar man på lite på kanten här. Och eftersom den är obränd då så gör ju det att föremålet du ska beskicka fäster mycket bättre. Det här är de föremålen jag har som jag inte vill ställa på kanten här uppe för att jag trycker sönder den. Då sätter jag ner den i sjuken. Med lite fukt här nere då så fäster det rätt så bra. Så där.
nu har ni ett nytt sätt att beskicka på. Och det går ju även att göra runda bollar också och ställa ner muggarna på. Så är det ju lättare också att hålla öppningen riktigt rund på dem. Så att lite chockar i öppna former och slutna former är väldigt bra att använda sig av. Ni får ha det så gott. Vi kanske ses igen snart. Hej då!